Och shit vad det står. Varför gillar du inte Ida för? Gillar att du är kvinnor? Blåste den där eller var det någon som hade ner den? Gillar att du är kvinnor? Den har man fuckat upp. Mm, jag fuckat upp hit. Och den blinkar. Jag gillar inte mig, Ida. Jag gillar inte mig nu. Det är nöjd. Vill du torturera Ida? Du har ju gräskiten där som blir sensorn där. Okej, den här kan vi ta igång. Den är helt jättevarm. Stäng av nästan. Ja, den är glödhet nästan. Ja, det var som med min kamera. Oh! Har vi närvaro då när den håller på så? Ja. Det är det vi som ser i det. Åh, shit! Oh! Där går inte att stå. Holy shit! Nu händer det. Aj, något remer känns det som. Är du arg på Ida? Tack för att ni visade er. På. På dig. Risa på mig. Dig. Och jag kan inte gå här. På och dig. Mig eller? På dig. Mig. Är du arg på Ida? Är du arg på mig? Gör utslag på den där i mitten. Nej, det är så. Du hatar kvinnor va? Eller vill du skada Ida med allmänt? Nej, jag kan gå dit också. Ja. Ja. Gillar du inte när jag står här? Det här är bra grejer nu här. Ja, det här. Kolla. Något gillar inte att jag står här. Åh, oh, fan vad du lyser. Någonting, akta. Någonting hugg mig i magen. Ja, så akta. Nu jävla händer grejer här, folk. Åh, för fan, jag mår illa nu nästan. Nu gör det. Jävlar. Någonting hugg mig i magen, så heter det. Nu är vi igång. Åh, oh, fy fan. Arg. Allt folk, det här är inte fejk. Förstår ni, Stefan och Leno, att jag har sagt här? Mm. Känner jag av konstigt. Det här är inte inspelat. Och det gör ont här på mig. I bröstet. Som ni vet. Det verkar ju som jag är medial eftersom att... Ni, men vi vet att det är inte fejk. Eller hur, Krik? Det verkar som jag är medial eftersom att det liksom då blir provocerad när vi är där. Ska vi provocera dem? Aj, är det där? Det här. Ja. Är det där vi ska kasta grejer in? Ja. Jag har ont i bröstet, David. Ja, ta det lugnt. Alltså, det där går på ett annat. Kan du sluta med det där, lite jävla äckel? Tack! Ja. Ser du? Den provis... Den prov... Börjar där, så. Ja, men den är kalibrerad. Ja. Blir du arg om jag gör så här nu? Jag känner att det liksom är demon. Blir du arg på det där? Eller längre in kanske? Där. Då går jag dit igen. Var? Då går jag dit igen då. Är du arg nu? Det är så snurrig. Här då? Vad sa du då? Vad sa du, Tobias? Jag är snurrig. Får jag stå här? Och så håller jag på att provocera själv, men känner jag att det liksom är mörkt som det handlar om, och mörkt så, då... Skiter. Brinn! Brinn? Brinn i helvetet, brin. Eller? Vad är det som ska brinna? Jag är så jävla snurrig åt huvudet. Och alla här har druckit barn? Nej, inte jag. Nej, men jag kanske ska äta lite också. Jag har drog en baller där nyss. Just du filmar ju. Ja, vi får träna på det där. Vi får vara lite mer förberedda och lite mer dricka och käks nästa gång. Ja, men jag har mer mat, men jag har ingen väg att dricka. Ja, men det visste jag. Det så skulle, hade jag tänkt på det så hade jag tagit med de här dunkarna så hade vi kunnat hämta källarvattnet först. Vad har du din? Och tagit med. Åh! Ja, det... Men det gör vi i alla fall nästa gång vi är här. Ja. Ja, ta med dunkar och ta med upp källarvatten hit. Ja. Är det ondskefullt här? Så får ni nog se till att ha med sig plastmuggar. Det kan vi fixa. Det kan vi fixa. Det tror jag har hemma. Ja, för det kan ju komma till användning nästa gång. Mm. När vi dricker. Det var den svalnat. Det tror jag har hemma på ett smö. Ska jag skriva bokstaven på. Eller så köper vi. Det känns som någon står där nere och kollar upp hit. Vad sa du? Alla har gjort det. Det bakom mig. Vill du ha att dricka, Tobelle? Ja, precis. Vi
kanske skulle ha köpt mer dricka. Är det månen kvar här? På tårkorna där. För det känns mörkt. De kan framkalla sig som att de inte är mörka, men... Ja. Sa hon ja? Vi ser. Åh, då sa jag där. Vill du skada mig när jag sitter här? Åh, jävlar. Ja. Är det jag då? Blink. Ja, det vill den. Tobbe. Vill jag inte vara med på? Men den går... Vad gör den, Tobbe? Vad håller du på med? Det vet jag fan. Gissa hur jag ser ut målet. Blashorn. Bruno Fernandes. Håller du på att förstöra den där nu? Han är bättre än Ragnar. Titta Tobbe, vad gör den? Vad skönt, du vill. Backar från den där. Och jag har ont i nacken. Då börjar jag kunna spela den. Backa. Ronaldo med. Ja. Nu kan jag spela om jag inte har Ronaldo med. Går du och ställer dig på berget där någonstans? Vad kött. Så nu är jag så fin och hot där. Men alltså, jag har varit så jävla underligt. Om någonting tar ski här. Vad har du mot kvinnor? Det var inte skönt. Sträckte axeln lite. Fan, vinkar jag. Är det karabinen bara? Ja, karabinen. Så här, fortfarande grönt på detta här. Men alltså, den har blivit mindfuckad. Berätta på... Davids telefon varför du hatar kvinnor. Vad sa den? Dumskalle. Jag tyckte du pratade svenska där plötsligt. Ja. Var det inte bara jag som hörde det? Jag hörde inte. Någonting håller på att öppna på den där. Hör du kring Jota? Nej. Jag kan hålla upp pirret på. Ja, vad? Hallå? Vad är det? Subskit. Ja, men det torkar, förlåt. Lägg upp. Har inte där bollen flyttat sig? Frågade inte där skit? Ja, det var David som slängde den dit. Tänkte att den flyttade sig, men den låg inte där skit. David, ställ den där nära trädet. Vilken? Ramp på den. Ja, men kan någon flytta den? Jag har sprungit så mycket. Stäng av den. Stäng av den och flytta den och sen satt på. Alltså, du får ju ringa där om det liksom håller på så där, om det ska vara så. Kan jag få den då? Ja, där kan du också ställa, men annars har vi ju... Fast det är nog där det borde vara mer kraft, då har du rätt det. Kan du hålla en pirret boxen, Tommy? Tobbe. Ska ni ge uttaget? Va? Det där David stod och då fick ni lite närvaro. Du får sätta på och så. Är du här? Vad händer? Vad är det som låter som ett gammalt tv-spel. Jaha. Är det den där som låter? Ja. Ska den låta så där? Han låter grön. Låter som ett gammalt tv-spel. Vad betyder det? Har vi närvaro då? Det är någon som håller på att fucka upp. Det är någon som fuckar upp den. Ja, någon gillar att ge sig på elektronik. Ja, och du kan dra ur den batteri. Ja, ja. Ja, det gör du ju på laxton. Deras speldosa drar ju batteri. Ja. Varför måste man just hålla in den? Jo, för annars... Fan, händer inte så. Laxtons speldosa. Fan, vad varmt det blir nu då. Drar ju batteri. Ja. Jag tror det är många energi som vill prata med den, så jag tänker på. Jag tror det är mycket energi som vill prata med den här, så den förstår en stund. Låt dem packa upp den i alla fall. Ja. Den här har inte ätit någonting på. Den här tar vi inte ätit med. Vad fan? Nej. Sov det lilla vidare. En säger det trötter.
Vart då? Då är den första svenska igen. Va? Första svenska igen. Vart då? Hur ska en engelsk app kunna prata svenska? Ja. Det är helt sjukt det här. Alltså, får den där mindfuckar då? Det är fläkten här på. Okej. Okay. Tommy, kan du byta plats på den där? Spedosa, det känns inget bra där. Sätt den i mitten då. Stefan, kom. Stå på det här trädet. Om du vill. Vad är det, Stefan? Vad är det, Stefan? Oj. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Vad hände? Jag har inte stått i huvudet, men det var lite ut. Jag har en fråga. Har någon flyttat den här bollen? Nej. Någon har flyttat bollen här. Ja, men den bollen låg ju från här förut. Ja. Nej, jag la upp en boll där förut. Här. Jag flyttar den igen. Någon har rullat ner den. Coolt. Den låg här. Här låg den. Någon har rullat ner bollen där. Jag vände arslet till så är det... Oh shit, nu är det groggfyllt här. Det är David. Vad det händer här? Nej, det är David. Hur mår du, Stefan? Ja, jag var inte inne när jag stod och höll i det där förbannade trädet. Jag känner ingen. Kan jag känna? Ja, kom då. Hur mår du, Stefan? Jag mår bra. Vad jävlar, jag är redan stor. Det är inte. Någon sa David med en konstig röst. Ja, men det brukar jag säga. Jag brukar säga ditt namn. Det brukar jag göra. Du, jag håller med dig. Jag känner mig också snurrig faktiskt. Men du känner inte så. Åh jävlar. Ja. Det är någonting med det här trädet. Åh jävlar. Ja. Sikke. Mm. Håll. Jag känner du ut idag? Jävlar vad du snurrar. Ja. Det var jag tyckte det konstiga var för när jag såg på Idas så var det som liksom det såg ut som, på den här såg det som att Idas själ gick ur kroppen och gick tillbaka. Så någon, jag vet inte vad som hände med grejen. Kände du något? Nej. Men just det fan känns det.
David. Där nere upp. Va? Det hörs ljud här nerifrån. Ja, men det är väl de där nere. Här kan vi ha haft det, kan ju folk ha setat. Och där nere kan vi ha haft avrättningen. Det är öppet där. Och här är det som stolar typ. Bänkar. Det kan vara det. Kan ha fel. Men jag tror att det ser ut. Och då har haft det där inte öppet. Fan är det här? Det ser lite weird ut. Ja, det här ser lite mer weird ut. Ja. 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 Ja